Tjena allihopa! Marcus Kempte från Kempte här, hoppas att det är riktigt bra med er. Jag ber om ursäkt för att jag inte gjort någon video på länge och så, men jag har väldigt tomt på idéer. Så jag inte riktigt vet vad jag ska göra för video. Men ja. I alla fall, så jag funderar lite på det här med om jag ska spela min YouTube-kanal. Jag vet inte riktigt om jag ska göra det eller inte. Jag har mycket divinerande. Jag ursäktar att det blir mörkt här, men jag är ute just nu och det är väldigt lite gott och lysa här. Fan, det är dåligt alltså. I alla fall, jag har funderat lite på det här om jag ska ha spelvideos på min kanal eller inte. Och jag funderar på det här jättelänge nu. Så jag tänker, nej fan, jag måste komma fram till ett beslut helt enkelt. Så jag tänkte att ni ska få bestämma om jag ska ha spelvideos eller inte på min kanal. I fall så väljer jag om jag ska ha det på spelvideos på den här kanalen, Campsite, eller om jag ska skapa en ny kanal där jag bara spelar och ja. Men jag kommer fortsätta med den här kanalen, det är lugnt. Men jag vill ursäkta att det är snor, men ja, skitsamma. Så ni vill att jag ska göra spelvideos på Campsite, så kommenterar ni, så skriver ni ja i kommentarsfältet där nere. Om ni vill att jag ska göra en ny kanal där jag bara spelar på som är och inte spelar på Campsite, då skriver ni nej i kommentarsfältet. Det blir så att jag börjar spela. Jag spelar videos till min till Campsite då. Så det betyder inte att jag kommer sluta göra vloggar och sketcha filmer och alltså sånt, challenges och allt. Det betyder inte att jag kommer sluta med det, för jag kommer fortsätta med det självklart. Och jag tänkte så att jag kommer typ göra varannan video är spelvideo, varannan är sketchvlogg eller något sånt. Ja, så, men det är väl tanken så, ja. Men kommentera gärna också era önskemål om vad ni vill att jag ska göra på den här kanalen. Ja, och om ni vill att jag ska spela på den här kanalen eller spela på andra kanaler, kommentera vilka spel ni vill att jag ska spela. Jag kommer nog blanda ganska duktigt och spela själv så, men om ni vill något speciellt spel så skriv gärna det i kommentaren. Så ska jag försöka fixa det spelet om jag inte redan har det. Så jag kör lite videos med det. Men det var allt för den här vloggen och ni får det så gott, så ses vi i nästa video. Tja då!